ska berätta om en helt vanlig dag. Hallå kompis, välkommen till Hippohörna med Hippon och Maja. Vi är inte här. Nu är vi här. Hej. Hej. Det var skönt att komma ut i naturen. Helt underbart. Underbart. Ja. Det skulle varit med. Ja, här är så mysigt och så lugnt och så skönt. Och så många träd. Ja, oh, så mycket träd här. Då är ett träd där och då är ett träd ja. Vad tror du för träd är det? Ja, men det måste ju vara, det är en bok. En bok? Ja, men det måste väl vara en bok. Är det inte en bok? Det ser inte som en bok, det ser ut som ett träd. Ja. Ja, men är det trädet, heter inte trädet en bok? Jo, det är. Ja, jag tror att det är en bok. Det är en bok? Ja. Då har vi ett bokträd. Ja, annars så får man väl läsa en bok, om det är en bok. Ja, vi får se upp en bok. Ja. Ja. Det får vi göra, vi får läsa en bok och så får vi se om det är en bok. Det får vi göra. Ja. Ja, det gör vi. Ja. Men vi går och ser om vi kan hitta ett ställe och filma Hippo och alla på. Ja, vi måste hitta någonting mysigt där vi kan sitta. Häng med så gör vi. Okej, hej så länge. Hallå kompis igen, välkommen till Hippohörnan med Hippohörne och Maja. Det är jag som är Hippohörne. Jag som är Maja. Hallå Maja. Hej. Hej, oj jag har tappat allting här. Ja, det får inte jag. Oj, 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 nej men vad skönt att vi hittar en sån fin plats här. Ja, vilket underbart läge. Så ljuvligt, det skulle bara vara här, så fint här är. Ja. Fast vi vet inte var vi är. Men det gör ingenting för det här är så mysigt. Och skönt att komma från stan och allt ger det. Ja, ja det är det. Och tur inte någon eldade upp min bil idag. Det var en himla tur att din bil stod kvar idag och inte var uppbränd. Det... För så mycket, så mycket uppbrända bilar vi har här i Malmö idag. Nej, vet du vad. Det var långt, nej. Nej. Ni får tänka på parkeringsvakterna, vad ska de göra ja. Nej, då får de ju inget jobb. Nej, har de inte att göra det? Nej, det får ni tänka på att det går ju inte på det viset. Om ni ska tända på så tänd inte på en bil. Det finns mycket annat att välja på. Ja. Eller hur? Ja. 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 Men du, jag har tagit med lite te. Te igen? Ja. Ja, du vet det. Jag dricker ju grönt te, men sen tycker jag det är så fint med lila. Ja, det blir grönt te som är lila. Ja, det passar på dig. Ja, det är fint i färg. Jag tycker lite det. Ja. Det tycker vi om. Ja, det tycker vi om. Ja. Där är din påse. Ja, har ni te på sig. Ja. Det är jättefint så. Nej, Rune. Nej, alltså jag glömde hela på vatten. Inget vatten igen. Vad är detta? Då blir det lika torrt till den första. Ja, du får ta bort den Rune. Den tycker vi inte om. Nej, det får bli torrt till. Yeah. Usch ja. Nej, då sätter jag mig lite så här istället. Gör du så? Ja, det var gott till. Ja, ja det var det. Men det första mellan tjänterna. Gjorde det det? Ja. Usch vad det var. Ja, nej, hörni Nini. Ja. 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 Förra gången. Ja. Förra gången, ja. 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 Så pratade vi om att jag var lite mullig. Någon som tyckte det. Det tyckte vi inte om. Och det tyckte inte vi om. Ja, jag tyckte inte om det nej, i alla inte fall. Inte jag heller. För mig är greppvänlig. Det kan jag berätta för er. Jag är greppvänlig. Ja. Ja, det är jag. Men... Och det, oj vad mycket vi har fått i svar här. Oj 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 alltså, och det var mycket att läsa. Det var mycket att läsa, men tack ska ni ha för att ni skickat in. För nu vet jag ju lite mer, men ja. Det var ni skickade in grejer. Ja det är det, det är jättebra. Ja. Det tycker vi om. Vi behöver all hjälp vi kan få. Ja, det gör vi. Det gör vi. Ja, det gör vi.
Ja, alltså jag har hej Gustav. Hallå. Gustav, han bor på Högaholm. Hej Gustav. Hej Gustav. Mm. Och jag förstår inte, men han tyckte att jag ska gå på högkaloridiet. Vad är det? Högkaloridiet. Jag vet hur hög är, men inte vad kalorier är. Nej, vad är det då? Jag vet inte. Ska man bli hög? Ja, jag blir hög i alla fall, men inte på kalorier. Nej, jag tycker vi om den. Men nu Gustav på Högaholm, kan inte du mejla in en gång till som beskriver lite mer vad du menar? Jag gör det. Ja, gör det Gustav. För, ja. För du kan ha rätt, men du kan ha fel. Ja. Så mejla in och förklara lite mer. Du. Ja, det kan du. Ja. Ja, sen har vi Anna-Lena och Augustenborg. Alltså, och du tycker att jag ska använda lågkaloridieten. Alltså, vad menar hon med det? Det tycker vi inte om. Man ska inte vara låg. Nej. Man ska vara... Vi ska vara höga. Vi ska vara höga. Inte låga. Nej, det tycker vi inte om. Nej, det tycker vi inte om. Nej, du Anna-Lena, Den tar vi inte. Men nej. Tack i alla fall för att du mejlar oss. Ja. Det är schysst. Du kan komma in någon annan gång med någonting. Ja, ja det tycker vi om. Ja, det tycker vi om. Ja, det gör vi. Ja, det gör vi. Ja. Sen har jag ju fått från jag vet ingenting@gmail.com. Ja. Han, hon, henne eller den. Ja. Ja, det är schysst, mejla oss. Vi tror att du är en den. Ja, det måste vara en del. Han skriver, han vet inte. Han eller hon. Ja, han vet inte. Och hur ska jag kunna veta då om jag ska banta? Men inte du vet. Det går ju inte. Ja, det var trögt idag, hörrni. Det tar vi som ett skräpmejl. Ja, då skickar tillbaka den. Vi skickar tillbaka den. Ja, det gör vi. Igen, du får bakläxa på det mejlet. Ja, den skickar vi tillbaka till dig. Ja, men tack i alla fall att du skickar oss. Ja, tack ska du ha. Ja. Och sen kommer någon annans anonym. Anonym också, ja. Ja, och jag vet inte om det är en han eller hon eller den. Eller hen. Men, ja. Du kan vara en hen. Det kan du vara. Men han, hon, hen, den tycker att jag ska behålla min lilla svarta tallrik. Ja. Den modellen. Ja. Den tallriksmodellen som jag hade innan. Den var bra den. Ja. Ja. Den tycker vi om. Den tycker vi om. Ja, den tycker vi om. Ja, det gör vi. Och sen har jag fått från en som heter Rune från Folkets Park. Och han tycker jag ska köpa stora hamburgare och så ska jag ge dem till Maja. Vad är det? Rune, är det du? Ja, det är jag. Ja. Har du skickat in mejl? Men sluta! Ja, men gjorde du förra gången så fick jag skicka in mejl. Ja, det gjorde jag. Men... Jag tror inte det kan vara en bantningsmetod att du köper en fet hamburgare. Och så äter du upp den. Ja. Så bantar du och jag antibantar. Ja. Ja, den är bra. Ja. Jag väntar lite, telefonen ringde här. Jaha. Ja, men den var väl bra? Ja, det är ju Ronny Rått. Hallå! Jaha. Ja, så är det. Ja, men det gör ingenting, det är lugnt. Det ordnar sig. Ha det så bra. Men vem var det? Ja, det var Fjärna som hade ringt fel. Hur visste han att han hade ringt fel då? Ja, han ringde till mig och berättade. Jaha. Vilken fobik. Jaha. Så han ringer till dig för att tala om att han har ringt fel? Ja, tydligen så. Ah, ja, det är konstigt. Det tycker jag är konstigt. Nej, alltså... Ja, vad var det? Ja. Alltså jag är ju vegetarian. Ja. Så då ska jag gå och köpa en hamburgare till dig. Ja, vad ska jag äta då? Du får titta på. Nej. Jag kan få ett salladsblad. Ja. Så är vi klara? Ska jag ha den där modellen? Eller vad tycker du nu? Den svarta? Ja. Ja, den är fin den. Ja. Men man får plats så mycket mat på den. Så det är det som är problemet ju. Så kan man skulle ta en fyrkantig tallrik för att få plats mindre mat. Ska jag ta en fyrkantig då? En liten fyrkantig? Ja. För då kan man inte lägga någonting på hörnorna. Så. Nej. Så blir det mindre mat. Ja. Och sen en liten gaffel. Ja, det kan jag ha. Så verkar det som man äter mycket. Ja, det kan jag. Ja, jag kan prova på det. Ja, jag provar på det. Ja, får vi se. Ja, hörni ni.
Jag tycker inte det här är roligt längre, så att nej, jag har inte mer nu, Rune. Nej. Nej, har jag inte. Har du någonting då? Nej. Nej. Jag sitter och njuter av naturen. Ja, här. Ja. Det är så skönt att komma ut från stan och slippa allt jidder och bråk. Ja. Här är bara schyssta människor. Ja, det är det. Fåglarna kvittrar och det är ingen som skjuter här. Och... Nej. Det är så det ska vara. Om du hjälper till så kan vi få samma stämning i stan. Ja, det är ju inte fel att ha det så här gott. Men nu måste du uppföra ordentligt. Ja. Inget bråk, nej. Inget jidder. Nej. Det är det peace, love, understanding som gäller. Ja, det är det. Det är det. Ja, hade du någonting mer? Jag tyckte jag såg någonting du hade. Ja, så hade du någonting? Ja, tyckte jag såg någonting du hade. Just det. Jag fick lite blommor till dig. Jag såg det. Jag hoppas det var till mig. Ja, det tar du mig. Vad snäll du är. Det är maskrosor ju. Det är maskrosor, ja. De var jättefina. Jag försökte hitta majrosor, men det fanns inte. Så det är maskrosor. Nej. Varför får jag det då? Ja, det är mors dag. Ja, men jag är ju inte din mor. Nej, men jag har ingen mor. Nej, nej. Inte vad jag vet i alla fall. Nej, ja, men jag tar dem jättegärna. Ja, så får du dem då. Ja. Ja. De är jättefina. Vad ska jag göra med dem då? Ja, jag sätter dem i en vas. En vas, ja. Mm. Ja, ja. Man kan göra mycket med maskrosor. Ja, så. Jaha. Kan man inte göra vin? Vin på dem? Ja, det vet jag inte. Nej, det vet jag inte. Kan man göra det? Kan man göra vin på då? Kan man det? Ska vi fråga? Vi frågar. Ja. Hallå. Hallå. Hallå, är ni där? Ja. Ja. Vad ska vi göra med då? Vad kan man göra med maskrosor? Kan inte ni skicka in till oss och tala om vad vi ska göra? Ja. Jag kommer adressen här nere. Där kom den. Kan du lösa den? Ja. Bra. Så hjälp nu Maja och Freda på vad hon kan göra med maskrosorna. Ja. Kan ha dem på håret så också. Ja, vad fint. Yeah. Ja, det är riktigt tjusigt. Ja. Lite flower girl. Ja. Det tycker vi om. Ja, det tycker vi om. Ja. Ja, hade vi någonting mer nu? Nej, nu ska vi ut och njuta av naturen här och mysa i det gröna. Ska vi göra. Mm-mm. Så håll småpågat alltså. Och kom ihåg det. Bråka inte med varandra. Det är helt ute. Ja. Nu är det peace, love, understanding som gäller. Okej. Okay. Mys på. Och vara redo om varandra. Ja. Hej då. Hej då. Ja, vad ska vi göra med maskrosvin? Ska vi sänka på vin? Sätta oss fulla. Ska vi testa? Ja, vi testar. Ja, det gör vi. Ja. Vi testar.